Och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så blir det den första julvideon för det här året. Idag ska vi nämligen julpynta lägenheten. Men innan vi börjar julpynta så behöver jag sticka iväg till ICA och handla lite mat, för jag har ingenting hemma. Och jag hade behövt äta lite lunch. Hemma. Jag köpte inte så jättemycket. En sallad, tomater, en gurka. Alltså jag är så sugen på sallad. Alltså den här veckan har jag ätit kvarg, typ. Det är det enda. Så jag vill verkligen göra en form av måltid. Och jag blir så otroligt sugen på sallad. Jag köpte guacamole, lite ost. Tacosås, även fast vi säkert har typ 13 som står i kylskåpet. Men man vill inte chansa. Och jag kollar aldrig innan jag går till affären. Och tortillabröd. Alltså jag måste verkligen klaga, men alltså jag är så otroligt trött på att det inte finns typ någon förvaring i den här lägenheten. Alltså jag blir galen. Så fort jag öppnar ett skåp så ramlar det ut 1000 grejer för att vi har fått trycka in 1000 grejer för att vi har ingenstans att ha någonting. Alla skåpen här, ingen går att stänga för de är fullproppade. Alltså det är så frustrerande. För det är så jobbigt att behöva öppna skåp och så ramlar det ut 30 grejer. Och så måste man städa upp allting och sätta tillbaka allting. Och typ som när man städar, som jag gjorde igår. Så är det bara så här att jag flyttar runt på alla grejer som inte har någon plats att vara. För att det inte finns någon plats att ställa dem på. Alltså jag bara längtar till att vi köper ett hus. Och man kan göra så här smarta förvaringslösningar som man bygger själv. Som liksom är logiska och som sväller mycket grejer. Det längtar jag efter mest av allt, för just nu är jag bara jätteirriterad och blir jättearg så fort jag ska öppna någonting. Jag måste slänga in en maskin med tvätt innan jag börjar, för vi har jättemycket tvätt och vi har inte hunnit tvätta i veckan, så det måste göras idag. Allt julpynt som jag äger. Vi var faktiskt på IKEA denna veckan och kollade om vi kunde hitta någonting. Men där fanns liksom ingenting som var intressant. Så vi köpte ingenting. Så jag får nöja mig med grejerna som vi har från de andra åren när vi har julpyntat. Så ja, vi har den här plastgranen. En julkatt. Hej julkatten. Ja, här är en sån liten dräkt till katterna som de absolut inte vill ha på sig. Jag har en sån här koj. Den här man kunnat sätta någon växt i. Vi har en liten tomte. Egentligen dummast att göra det är att julpynta i vårt hem. För alltså katterna, de har typ redan ätit upp den här granen. De tuggar ju liksom på allt och sånt. Jag ville egentligen ha en stor julgran i år. En riktig. Men alltså det kommer inte gå. Katterna är helt till sig. En kortbok. Vi ska se. Och vi har den här julstjärnan. Den här guldig. Den är faktiskt... Den här är fin. Den här hade faktiskt Sebbe innan vi flyttade tillsammans. Alltså jag tror typ inte vi kan ha den någonstans. Vi får se. Här är lite så här grejer som Selma har varit på. Sådana här tomtar, den här har hon ätit av. Egentligen av flera stycken. Men det är i alla fall julgrans dekorationer. Vi kan liksom inte ha så här glaskulor direkt. För
om katterna välter ner dem så blir det liksom glas överallt och det är bara jättejobbigt. Det är ganska svårt, alltså jag har ändå kollat runt på olika ställen. Det är ganska svårt att hitta julgranskulor som inte är glas. Lite såna här julgranskulor har vi också, det är ju också glas. Kan du sluta bita sönder granen? Lägg av! Jag tänkte att vi kanske kunde hänga dessa i granen. Men Selma! Alltså de börjar redan. Siri sitter och biter sönder granen. Selma snor de här. Men dessa tänkte jag vi kunde ha i granen. För jag tänker att, jag vet inte, de kommer säkert äta upp det också. Vi har ju julstjärnor. Såna här. Man hänger i fönstret. Men tydligen så har vi bara två. Jag trodde vi hade fler. Alltså jag vet inte alls hur jag ska göra för... Alltså grejen här i denna lägenheten här är typ ingenstans att hänga upp saker. Och typ hela jävla stället är betong. Så det, om man ska göra hål i någonting så måste man borra. Och jag vill inte borra för det här är inte min lägenhet liksom. Och här är inga uttag typ. Det är liksom inte meningen att man typ ska ha belysning i den här lägenheten. För här är inga uttag. Titta! Oj! Vi har en stjärna på fot. Den här tycker jag faktiskt är jättefin. Den har jag köpt någon gång på Gekås. Två till tomtar. Och sen så har jag kuddfodral. Som jag ska byta ut också. Jag har två doftljus. Merry Christmas. Och sen till Sebbes skitfula vita julgran. Så har vi de här blåa julkulorna. Det är helt och hållet Sebbes grejer. Hans julkulor, hans julgran. Jag skulle aldrig någonsin få för mig att sätta upp en vit julgran. Jag tycker det är så extremt fult. Och blått har ingenting med julen att göra. Och blått är fult i allmänt. Alltså det är ingen färg jag tycker är snygg. Jag tycker verkligen inte om blått. Så det är helt och hållet hans skit. Jag har några jättefina kulor. Så här brun, beige. Vita. Men de är också glas. Så jag vet inte riktigt om jag vågar. Ja, men det är väl typ allt. Det är allt. Alla julgrejer jag äger. Så vi får se vad vi kan komma fram till och göra med de här grejerna. Jag har tänkt mig att jag ska sätta julgranen där. Så jag ska typ ta bort alla saker som står på den här... det här avlastningsbordet. Och så ska jag göra om där. Men julgranen ska vara där i alla fall. Förra året hade vi julgranen där. Bredvid tvn. Men jag känner att det är bättre att ha det där. Och sen så ser man också. Alltså julgranen utifrån. Och så ska jag ha lite ljus i den och sånt. Så jag tror att det kommer att bli fint. Alltså det var väldigt svagt ljus i den här ljusslingan. Alltså den lyser typ inte. Som ni kan se. Alltså det är knappt några lampor liksom. Nu ska jag försöka bygga ihop de här jävla julstjärnorna. Alltså det är så hemskt. Alltså det är så jobbigt att få dem rätt och få dem att hänga rakt. Och de hänger aldrig rakt. Aldrig. Ja, jag mentalt förbereder mig nu. Liksom den blir inte snygg. Den hänger ju inte rätt nu. Men alltså, what to do? Jag har ju kommit fram till att vi hade sjukt mycket större fönster i vår gamla lägenhet. Så, alltså... Det ser ju jättedumt ut. Alltså fönstret är ju alldeles för litet. Så jag kan inte ha den julstjärnan där. Alltså den är större än fönstret. Åh, fy fan vad störande. Jag kan hänga en i köksfönstret för det är större det fönstret.
Jag tog ner den svarta lampan som hängde här. För jag tycker det blev för mycket. Sen lyckades jag faktiskt sätta en krok där. Nu ska jag försöka hänga upp julstjärnan. Den är ju typ för liten för denna. Men sen samtidigt så är fönstret, alltså fönstret skulle varit högre. Ja. Men den får hänga där i alla fall. Så får jag göra någon lösning med sladden. Och jag tänker att jag måste putsa fönstret innan jag hänger upp allting. Jag tänker att jag ska inte slå sönder de här. Jag sätter dem här. Så. Och var tog tomten vägen? Och så får denna tomten sitta här. Släpp tomten. Alltså jag vet inte ens vad jag ska ställa kranen här inne. För alltså här är så starkt. Oh, Christmas tree. Oh, Christmas tree. Such pleasure do you bring. Jag satte även den här. För den, alltså den är alldeles så liten för fönstret egentligen. Den skulle varit högre. Men den får stå här inne för här spelar inte så stor roll. Jag har ju denna stjärnan som jag visade innan. Så jag tänker att jag kanske kan hänga den i det lilla fönstret. Men det kanske ser dumt ut att ha olika stjärnor bredvid. Eller... jag vet inte, alltså det här är jättejobbigt. Visst är det skit, Siri? Det blev inte bra med den där stjärnan. Så jag ställde faktiskt den. Och sen så tog jag en sån här ljuslykta. Eller ljuslykta, ja det heter det väl typ. Och så hängde jag den där, en helt sned, som allt annat. Ja. Här på bordet så tänker jag att jag ska ta bort allt det här. Det här kan liksom slängas. Jag vill ha det här fatet. Jag är så sjukt trött på det här tv-bordet också, eller soffbordet. Jag har velat byta ut det typ sen jag köpte den. Nej, men när vi hade den i ettan var den fin. Men sen när vi köpte den här soffan, när vi flyttade till förra lägenheten. Så alltså det här bordet passar inte till den här soffan för det är alldeles för stort. Man kommer liksom knappt in i soffan. Så jag har velat byta ut detta i snart 2 år. Men... jag hittar liksom aldrig något bord som jag tycker om. Jag har sovit konstigt på... jag vet inte på vad. Men jag har jätteont i typ nacken och... axeln typ. Jag sov inte på min sida sängen. Jag vet inte varför. Men jag la mig på Sebbes sida igår och sen så somnade jag där och... jag har sovit jättekonstigt. Jag har så ont. Gud, alltså jag la mig i sängen. Så kom Selma och var jättemysig. Så vi har legat ett tag. Alltså min nacke. Jag måste ha legat jättekonstigt i natt. Jag har sjukt ont. Jag
har inte kommit mycket längre med julgrejerna. Men alltså jag blir bara så sur. För jag bara hatar den lägenheten. Allting är skitfult. Ingenting blir snyggt. Ja. Så jag blir sur. Och gav upp helt enkelt. Men jag tänkte att jag ska nog byta kuddfodralen i alla fall. Och fixa lite i soffan. För just nu är det kaos. Som det alltid är i vår soffa. Nu kan ni se här i granen att det typ lyser ingenting. Det blir lite mysigt så här med den där. Och ja. Men vi får tända så här i taket. Annars kommer vi inte se någonting. Så här är soffan just nu. Där är ett berg av grejer där. Plus en kattleksak som Siri tog sönder igår. Och ja. Jag ska försöka få det lite mysigt här i soffan. Jag dammsög soffan igår. Alltså hela så här stor dammsög den verkligen. Och tog med en våt trasa och tog bort allt katthår. Som ni ser. Så är den typ lika hårig idag som den var innan. Det är typ inte lönt att städa i det här hushållet. För här är två väldigt håriga katter. Kuddarna är på plats i alla fall. Det blir lite mer typ juligt. Även fast det bara är två röda kuddar. Så tycker jag faktiskt ändå att det gör ganska stor skillnad. Jag har bytt till lite myskläder. Alltså jag måste göra kaffe och dricka för att jag är helt borta. Jag är så trött. Sebbe tog ju sönder vårt lakan. Han tog ju sönder hela skiten med sin fot. Hur man gör det vet jag inte. Vi har köpt ett nytt lakan. Men det jag gjorde med det gamla lakanet var att jag klippte såna här små dukar. Och nu har jag tvättat dem. Som är rena och så här. Och jag tänkte att det här är ju perfekt att ha till att ta bort sminket. För jag använder ju oljerengöring och sen så vill jag ta bort min rengöring med någonting. Jag brukar använda mikrofiberdukar men jag vill gärna byta dem vid varje användning. Och jag har inte jättemånga. Så då tänkte jag, fan vad smart att återanvända lakanet. Och jag har någon sån här duk som jag fick med i någon rengöring från Olle Henriksen. Och det är typ samma material som det här lakanet. Så jag tänkte bara, det här är skitsmart. Det är bra material, man kan tvätta ett lakan i liksom över 60 grader och få bort allt äckligt. Och eftersom det är vitt, om det skulle bli väldigt missfärgat, så går det ju att bleka vitt till exempel. Om man nu känner att missfärgning skulle vara någonting jobbigt, jag bryr mig inte. Men jag klippte i alla fall en massa sådana, så jag har en del nu som jag tänker att jag ska vika och så ska jag lägga dem i min lilla låda med handdukar. God morgon. Jag gjorde precis kaffe, startade kaffebryggan. Bara, åh vad lång tid det tar. Så gick jag bort dit och kollade. Jag hade ju inte lagt in något kaffe i kaffefiltret. Så det var bara vatten som kom ut. Alltså jag är så trött. Alltså jag kan inte ens tänka. Jag är helt borta. Jag hade satt mitt alarm på klockan 9. Eller jo, klockan 9 idag. Alltså jag har snosat i 2 timmar. Jag trodde faktiskt inte att jag skulle ha så svårt att ställa om denna gången till från natt till att liksom vara vaken på dagen.
Men åh, gud vad trött jag är. Det är så tråkigt för jag har varit så taggad på den här videon. Bara, och jag ska julpynta äntligen. Julpynt, wow. Och så är jag som en fucking zombie. Och igår, alltså jag var bara så arg. För att jag bara tyckte allting var så fult. Och ingenting blev som jag hade tänkt mig. Så alltså igår var liksom verkligen en skitdag. Men det känns bättre med julpyntet idag. Jag ska bara fixa lite smått och se. Och så får det bli som det blir liksom. Jag tycker nu så ser det ganska mysigt ut. Och nu när jag gick upp så det ser lite så isigt ut ute. Så det kändes som att det liksom, ja men var... Ja men typ snö ute och så var det lite så här julpyntat inne och lite mysigt och så. Så ja, det är helt okej. Det känns bättre idag än vad det gjorde igår. Jag håller fortfarande på att tvätta. Jag tvättade 4 maskiner igår. Men jag har fortfarande ganska mycket tvätt kvar. Och sen nu så fick jag prioritera mina arbetskläder. För jag måste ju ha dem på mig. Jag har fortfarande ont i min nacke. Det är inte lika jobbigt idag. Alltså igår var det verkligen... Alltså det riktigt sökte mig. Jag tror det var därför också jag var på ganska dåligt humör igår. För att jag hade... väldigt ont. Men Sebbe masserade mig igår. Han sa det. Alltså jag hade en sån här riktig. Alltså knuta på musklen liksom. Så att han masserade mig som fan. Och det gör ju så jävla ont. Men det kändes bättre efteråt. Och idag så känns det liksom bara. Alltså som att jag typ är öm. Idag så tänkte jag att jag ska fixa. Jag måste fixa stjärnan som jag hängde upp igår. För att sladden hänger inte bra. Den bara hänger mitt i fönstret liksom. Och så ska jag fixa på köksbordet. Och sen så tror jag nog att jag ska flytta in den ena. Den här stjärnan som står på fot. Jag ska nog sätta den bredvid tvn. Så får det vara så att det bara liksom är julpynt i vardagsrummet. Men... ja, det gör väl inte så mycket. Som jag sa igår tror jag så är jag liksom inte så här jätteinspirerad till att pynta i varken sovrummet eller i kontoret eftersom det är så jävla fult ändå. Men jag tror att jag har bestämt mig nu. Jag tror att jag kommer göra om i sovrummet i januari. Så jag kommer köpa massa nya saker. Alltså jag kommer göra om helt. Det kommer typ se ut som ett nytt sovrum. Så håll utkik efter det. Det kommer komma en hel video där jag kommer göra om hela sovrummet. Så det kommer bli en hel vlogg med massa inredning och massa kul. Det kommer inte sluta där utan jag har planer för resten av lägenheten också. För att vi måste verkligen ta tag i, eller vi, som om Sebbe kommer... Jag låter inte han göra sånt, alltså nej. Nej, men jag kommer ta tag i resten av lägenheten för vi måste göra det. För att som jag sagt, väldigt lite förvaring. Alltså vi måste verkligen köpa mer förvaring och ja, så att det liksom inte är så här att skåpen inte går att stänga och bla bla bla. Det måste göras någonting åt det. Så jag kommer ta tag i det. Så jag tänker att jag ska gå så här rum efter rum och så börjar vi i sovrummet helt enkelt. Så det kan ni se fram emot för att jag vet att det är väldigt många av er som tycker om inredningsvideos och det gör jag också. Det är så himla kul att titta på. Jag ska även försöka att köpa så mycket som möjligt av grejerna som jag kommer använda mig av och sånt här på second hand. Eller på loppis eller om jag typ hittar någonting på marketplace eller något sånt här. Jag har inte haft så mycket tur än ska jag säga. För det är ingen som säljer det jag vill ha. Som sagt, håll utkik på kanalen. Prenumerera. Det kommer komma massa roligt
inredningskontent på kanalen. Och jag hoppas att ni är lika taggade på det som jag är. Jag tänkte bara ge er ett snabbt tips nu när jag sitter här och håller på att sminka mig. Detta gör jag alltid när jag sminkar mig. Och det är så här en jätteliten grej egentligen som ändå gör ganska stor skillnad tycker jag. Det man behöver är antingen en kajalpenna. Jag brukar inte göra det med kajalpenna, men jag fick den här i Look Fantastic Box. Så jag har använt den nu sedan jag fick den. Annars så kan man använda ögonskugga och en snedställd pensel. Typ en sån här. Det är det jag brukar använda i vanliga fall. Och det jag tycker är finast, det är om man använder typ en mörkbrun färg. Det tycker jag passar bäst. Och man kan använda vilken färg man vill. Man kan använda svart, man kan använda mörkbrun, man kan använda grått, man kan använda mörkgrönt, mörkblått, mörklila, vad man nu än vill. Det man gör, det är att, svårt att prata samtidigt, det är att lägga produkten precis mellan fransarna. På huden, här mellan fransarna. Inte liksom i ögat eller något sånt här. Och heller inte för högt upp. Utan mellan fransarna. Som ni kanske kan se så blir det mer markerat här. Och det ser lite ut som att man har lagt eyeliner. Men det har man inte gjort. Och sen när mascaran åker på så ser fransarna lite fylligare ut. Sen ibland så lägger jag till typ en liten vinge så. Inget alls mycket. Men jag älskar att göra så här och gör så varenda gång jag sminkar mig. Så jag tänkte jag skulle bara dela med mig av det lilla tipset till er. Jag har även en fråga till er. Det är så här att typ alla mina concealers har tagit slut. Så om ni har ett tips på en bra concealer under ögonen så får ni jättegärna kommentera. Nu kör vi igång med pyntet igen. Jag ska ta mig an köksbordet. Jag har en liten tanke på vad jag vill ha där i alla fall. Jag ska leta fram en ljusstake här. Den här. Den har jag köpt på H&M för något år sedan. Men jag tror de säljer den fortfarande. Någonting som hade varit jättefint här är att lägga mossa här i. Men jag har ingen. För övrigt, vad tycker ni om den här inredningsdetaljen? Pant! Vi handlar ju inte längre i affären utan vi beställer ju alltid vår mat online. Vilket har gjort att vi aldrig pantar innan vi handlar. Så vi har hela skåpet fullt där. Så att vi har börjat samla i påsar här på golvet också. Siri är helt till sig för att här är en fluga. Då blir hon en liten jägare. Nej men vi måste verkligen alltså ta tag i panten och gå och panta. Men Sebbe sa att han skulle göra det i veckan. Nu när han är ledig. Jag vill sätta någonting mer i ena fönstret. Men jag vet, alltså jag har ju den här. Vi ska säga, den här jättestora vasen. Så skulle jag vilja ha såna här långa, stora. Är det typ någon form av liljor eller någonting? Alltså nu, botanikern här. Jag kan ingenting om växter och blommor. Jag vet inte vad någonting är typ. Ja. Inte riktiga dock för våra katter tuggar ju på allting. Så vi kan inte ha någonting. För egentligen så skulle jag vilja ha så här julstjärnor. Men de är jättegiftiga för katter.
Så sådana kan jag inte ha. Och alla som har varit i plast som jag har sett så jävla plastiga ut. Så jag tänker inte köpa det. Men det finns sådana lite högre. Ja, jag vet inte hur jag ska förklara det. Sådana skulle jag vilja ha i den vasen. Kolla så fint. Och jag behövde bara sätta fast sladden på ett ställe så blev det faktiskt skitbra. Jag tror inte det blir bättre. Det är inte jättemycket julgrejer kvar. Och det blir nog inte bättre än så här. Jag får se om jag köper några små grejer till. Men då kommer ni få se det senare. Men ja, jag känner mig nöjd nu. Jag tycker det är lagom. Jag hatar egentligen julen. Men det är kul att julpynta. Och jag tycker ändå att jag har lyckats köpa på mig ganska fina saker de senaste åren. Jag skulle uppdatera min dator. Datorn kunde tydligen inte klara tydligen inte av den nya uppdateringen. Så att jag har inte kunnat få igång datorn. Det har bara liksom stått stort jävla stopptecken. Så nu håller jag på att försöka installera en annan programvara eller vad fan det är. Ja, alltså, hur kan det komma upp en uppdatering som datorn inte ens klarar av? Och liksom min dator är splitterny. Jag har en sån här jävla bajsgrej som man kan sätta kameran på så att man kan filma utan att det blir skakigt liksom. Men den här är en fucking pain in the ass att använda. Det är jättebra att kunna filma icke skakiga bilder, men alltså detta är nog det sämsta köpet jag har gjort för att den är så svår att hantera. Och det blir aldrig bra. Jag fattar aldrig hur jag ska göra. Så det blir bara bajs. Och jag tappade den här ena skruven under soffan och kunde inte få ut den. Så jag fick flytta på soffan. Och alltså vår soffa är så tung. Alltså jag fick sätta benen mot väggen och så fick jag trycka ifrån benen och liksom trycka all min vikt på soffan för att försöka flytta den. Och ändå så funkar det inte. Jag bara hängde i luften. Så jag har mest bara varit skitsur och arg för att ingenting har gått som jag har velat. Så nu sitter jag här och försöker installera det här nya på datorn och hoppas att min dator kommer att funka efter det. För alltså detta har tagit så många timmar och på de här timmarna hade jag hunnit redigera en vlogg. Som jag hade behövt redigera liksom. Vilket jag inte har kunnat göra. Så det suger riktigt mycket. Jag vet inte när jag ska hinna göra det nu. Nu hade jag faktiskt tänkt att jag ska gå och lägga mig.
Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Det kommer komma fler julvideos den här månaden. Jag hoppas att ni ser fram emot det. Ni får jättegärna prenumerera på min kanal. Så ses vi i nästa video jag lägger upp. Hejdå!